med Fritzell som står framför mål där och skymmar Karl Entun. Landwehr letar efter alternativ. Weissbach, Landwehr i mål! Och Weissbach med ytterligare en poäng i powerplayens tionde framspelning i botten när det kommer till powerplay. Tre mål på 11 försök så här långt. Och tappar han mål mot Larsson. Larsson i mål! Och då har någon annan än Nilbrink gjort mål i powerplay för Hagunda. Vi ser då hur Pixbo svarar på detta. 4 minuter kvar av mittperioden. Och då sitter den från Karl Entun. Han har gjort en liknande mål där från halva plan. Bengtsson tappar bollen för Lundstedt och då kommer 3-1 till Pixbo. Där Gustafsson håller sig framme. Karl Entun. Och så är det vackert spelat från Hammarkvist till Arvides och då är det 4-1. 3 snabba från Pixbo. Rigumio, nyförvärven inför året till hemmalaget. Där kommer ett nytt skott ifrån halva planen. Axel Backström Lorenzi. Weissbach. Hallén. Johansson, den går fram för Lindbäck som hittar målet. Och det är 5-2. Matchen på hemmaplan och så ger man bort bollen och lägger för Larsson i mål. Nu utnyttjar man till slut då ett slarv ifrån Pixbo. Och det är återigen två mål som skiljer lagen emellan. Landwehr med en liten tempoväxling och det räcker för att åtminstone få med sig en utvisning. Ja, straff till och med. Ser där som var två mot skytt. Två senaste. Har möjlighet att bli det även ikväll ifall han sätter den där. Och det gör han också. Och då är det 6-3. Andra målet från Arvidese. Och där räddar han nog ett mål. Ros där med den där fotparaden. Landwehr i mitten och Fritzell gör mål i powerplay. Och Wadsten. Som ska göra det den här 6 mot 5 man. Nilbrink och en täckande Karl Entun. Det hemmaspelet går i eget mål. Det är självmål ifrån Hagunda. Efter 17-13 så stänger man på egen hand definitivt. Efter att man gör 4 mål i den första och den tredje perioden. Så grundlägger man segern